max fyra seriematcher kvar här nu. Tabellmässigt rätt spännande. Hur ser ni på läget nu? Ja, men det är ett fantastiskt läge. Det ska bli jäkligt kul att gå in i den här perioden. Det handlar ju om att verkligen inte känna någon press eller stress, utan istället omfamna och ta de möjligheterna som finns att faktiskt i många ögon bli hjälte. Mm. Ni har inte varit helt nöjda med spelet här senaste matcherna, inte vad vi hörde på presskonferensen efter i alla fall, trots att det blev vinst här senast. Vad kan förbättras här framöver? Vad har ni pratat om? Senaste matchen är nog okej, det var väl egentligen bara senast. Prestationerna mot Lindome var överlag bra. Prestationen mot Karlskrona var mindre bra, men gav 3 poäng, så kan det vara ibland. Nej, vi har lagt Karlskrona-matchen bakom oss, nu kollar vi bara framåt. Och vi har haft ett par spelare borta här. Hur är skadeläget nu? En del på väg tillbaka och har varit tillbaka. Linus var ju tillbaks sist ju. Nu får vi se lite inför den här matchen. Hur är det med honom? En liten stukning i foten. Filip väntar på svar från röntgen, men känns mycket bättre i knät. Så där har vi goda förhoppningar om en snar, att han kommer tillbaka snart. Dennis lika så är i princip med i full träning. Går in helt fullt på måndag. Mm. Och Linköping sitter på lördag. Boys vill såklart kräva revansch här från matchen i somras. Förlust blev det. Vad får vi se för match och vad får vi se för Boys? Jag hoppas att vi får se ett Boys som vi är vana vid. Tycker att matchen i Linköping är väl, enligt mitt sätt att se på i alla fall, det enda laget som faktiskt har varit bättre än oss i matchen vi spelade där. Två lag som vill pressa högt, så att det kan vara en ganska liknande matchbild Lindome kanske. Men den här gången ska vi dra längsta strået såklart. Härligt, hoppas vi. Lycka till. Tack.